Vad sa jag? Vad skulle hon säga? Med Marie. Sin biljett och lämnar den när man går i land på sin brygga. På huvuddäck, samma däck som ni kom ombord på, så finns en kafeteria längst bak i kupén. Och den är extra välsorterad för att vara en kafeteria. Det är lite speciellt därför att där finns det möjlighet att följa med på en guidad tur. Som leds av självaste tillsyningsmannen, så finns ingen som kan mer om Ängsö än vad han kan. Och uppehållet är tillräckligt långt för att medge både en guidning och lite sol och bad, om så önskar. You have to buy a ticket and you do that from our deckhand walking around in the ship with a red ticket machine. We have a cafeteria on board situated on main deck, the aft. You're very welcome there as well. Thank you and have a nice voyage.